Nu blir det finkultur. Vi ska prata konst. Konst som du får leverera till dig själv utan att ha beställt den. Nämligen skattefinansierad offentlig konst. Som den här manga-konsten på en skola i Luleå. Du har skrivit en skrivelse till kommunen angående det här konstverket. Varför det? Därför att jag anser att den är förlegad. Han utstrålar ju säkerhet, trygghet. Han står med armarna i kors och rakt upp och ner. Hon har handen på höften, lite svajig, rosetter, välvårdad, passiv. Ja, det är svårt att inte vara passiv när man är gjord av plåt. På riktigt, finns det ingen respekt för konst och konstnärer längre? I Solna har någon i veckan stulit 6 skulpturer. Alltså att sno offentlig konst som är ju till för alla, det är lågt. Det är som att sticka ut ett sugrör ur sin limousin och dricka ur soppköket. I Luleå, där står kommunen på sig. De säger att konst ska beröra och väcka debatt. Och så är det. Den offentliga konsten ska beröra. Som Carl Milles Poseidon-staty i Göteborg. Den väcker känslor, eller hur, Hjärt? Och då såg jag hur den här torsken, precis i det viktigaste perspektivet, förvandlades till en jättestor erigerad penis. Att kunna utmana så kraftfullt i ett offentligt rum. Konst är så ofta någonting med det mest primitiva, det mest kraftfulla vi har. Och lust till fortplantning. Jag älskar det. Älskar det. Älskar det. Älskar det. Okej, okay. Det kanske inte är just Hjärt Wingårds lust till fortplantning konst främst ska väcka. Men var tar man då pengarna ifrån när man köper in sån här konst? Varje gång kommunen bygger ett hus, alltså en fastighet, så går det 1% av kostnaderna till konst. Det betyder att varje gång vi bygger en skola eller en förskola, äldreboende eller idrottshall, så blir det en konstnärlig gestaltning. 1%-regeln, det är inte en tvingande regel, men ungefär hälften av landets kommuner och regioner tillämpar den och lägger alltså 1% av byggbudgeten på konst när de bygger nytt. 1%-regeln har funnits sedan 30-talet och infördes för att ge medborgarna tillgång till mer konst och konstnärerna tillgång till mer jobb. Det är bara det att på den tiden så var till exempel sjukhus inte lika dyra som idag, så det blev inte konstbudgetar på 25 miljoner som i Uppsala eller... Konsten och den konstnärliga utformningen är en central del av Nya Karolinska Solna-projektet. Både svenska och nordiska konstnärer har bidragit med sina konstverk. Japp, NKS, världens dyraste sjukhus. Världens dyraste sjukhus kan stoltsera med konst för 118 miljoner skattekronor. För det har man bland annat fått utsmyckningar i tryckkammaren. Ni vet, där patienterna är medvetslösa. Jag fascinerar oss lite grann utav tanken på det här att det kommer vara patienter som kommer ner hit och som behandlas här. Och som kanske kommer tillbaka till sina patientrum sen efteråt och inte vet om att de har varit här. Ja, samma filosofi som han, nytorgsmannen. Jag undrar också hur många barnmorskor man hade kunnat anställa för 118 miljoner. Men släpp det nu, för nu snackar vi om konst. Och man kan göra jättemycket fint också för 1% av en byggkostnad. Som vid Upplands Bros nya sporthall. Pingpong är ett konstverk som väcker känslor. Unikt. Glädje. Det är humor. Ja, jag är jätteglad. Det blev faktiskt bättre än vad jag trodde. Wow. En skelande smurf. Japp. Som heter Pingpong. Alla har ju inte råd att ha en Rembrandt hemma på väggen. Men alla kan få ha ett Viagra-piller med hatt i Upplands Bro. Vill ni ha fler exempel på offentlig konst? Okej, här kommer det. En matta på ett berg utanför en skola i Göteborg. Någon sorts urinrör i metall som vuxen kissar ut rosa klägg i Malmö. En gul kub i Haninge, en svart kub i Uppsala. Blandade kuber i Stockholm. Tänk vad de hittar på, vilken fantasi. Nu ska vi se, vad har vi mer? Lite tyg som hänger i Göteborg. Ett mini-UFO utanför Medis i Säffle. Röda bollar i skogen i Råby. Lite vita grejer som ligger på marken i Uppsala. Om någon skulle tröttna på sin svarta kub. En plasttottenpåle i Kiruna. Och i Borås hittar vi en till blå gubbe. Det var i måndag som konstnären Fatima Moalims utförde en live-målning på en av kulvertarna på Gävle sjukhus. Ett verk som har väckt många känslor på sociala medier. Och som många undrar kring valet av väggen, som bland annat är en transportsträcka in till ingången till psykiatrin. Flera är upprörda och tycker att konstverket känns obehagligt.
Halloween-känsla i psykkorridoren. Det där var den minst lyckade sjukhuskonsten sedan den här tjocka rosa gubben med erigerad svart penis i en lekpark utanför ett barnsjukhus i Göteborg. Hjärtgilla. Men fruktansvärt upprörda föräldrar. Sen kan man tycka att de borde ha tittat på statyn även från den här vinkeln. Det är alltså en svans och inte en snopp. Hjärtgilla inte. Framför allt handlar nog människors upprördhet om pengarna. Dessa konstverk i Paradisparken i Borlänge som för det otränade ögat kan se ut som skräp kostade 1,7 miljoner. Alltså vad fan, med sån där konst är det inte märkligt att det här händer ibland. Kommunens parkförvaltning hade städat bort konstverket då de trodde att det var skräp. Jag blev självklart besviken eftersom jag hade jobbat väldigt länge och noggrant med verket, säger Clark Lundberg. Gör lite mindre skräplik konst då, Clark Lundberg. Sidospår. Bra namn, men sidospår. Även den här rosa enhörningen i Malmö för 850 000 skapade irritation. Malmöborna gillar ju i sig inte statyer överlag. När bygget av Västlänken i Göteborg är klart kommer befolkningen att få rikta sin ilska mot det här konstverket vid station Korsvägen. Ett verk i form av en person, en levande person som ska få livstidsanställning. Det blir upp till den här personen som blir anställd att då den ska stämpla in varje morgon i en stämpelklocka och sen kommer det vara upp till den här personen att då bestämma vad arbetet innehåller. Tack! En av tjejerna i Scooby-Doo. Det låter lite som att jobba på Länsstyrelsen. 2025 ska personen börja. Ska vi kolla lite på arbetsbeskrivningen här. Det står, det doftar, känner du någonting? Doftar vi känner, det är tång, du är tång. Du vill vara tång, du skall vara tång, äta tång. Man kan äta tång, det vet du. Tack för att du vet, tack för tången. Va? Varaktighet, tills vidare, arbetstid, heltid, lön, månadslön, kompetens, behövs inte. Kostnad 6,5 miljoner kronor. Och vår kära lilla pingpong i Upplandsbro kostade nästan 800 000 kronor. Får man bli upprörd över sånt här? Får man kalla det för slöseri med skattepengar? Ja, det kan man tycka. Men när kritiken från vanliga medborgare kommer så är det aldrig konsten det är fel på. Eiffeltornet, när det skulle uppföras, drog igång en ordentlig massa protester. Man tyckte att det skulle förfula staden och så vidare och så vidare. Och idag så är Eiffeltornet lika med Paris. Och en vindögd medlem i Blue Man Group är lika med Upplandsbro! Faktum är att såna här debatter i Luleå, i Upplandsbro, i Gävle, överallt, hela tiden, alltid tas som ett kvitto, ett bevis på att konstverket är lyckat. Statens konstråd har till och med lagt upp en guide på sin hemsida hur man ska bemöta människor som klagar på offentlig konst. Det står, den traditionella uppfattningen kring konst och, är att dess uppgift är att skapa positiva känslor, skriver de. Men den här synen på konst, ja, den är föråldrad. Alltså, om man stör sig på ett konstverk så är man bara mossig. Ju mer man klagar, desto bättre är konsten. Det här är ju konst när det verkligen är som bäst. Det engagerar och det berör. Det här argumentet kan användas hela tiden för offentlig konst och för 1%-regeln. Konst ska provocera. Eller som några liberaler i Region Stockholm uttryckte, alla kan bli provocerade av olika konstyttringar. Det är rent av en av konstens styrkor. Jo, absolut. Men måste provokationen alltid bestå i titta vad fula grejer jag har köpt för dina pengar? Är vi inte snart klara med just det konstverket? Vad säger regeringen om den här förlegade 1%-regeln? Jo, de säger öka. De vill se en ökad tillämpning av 1%-regeln när staten bygger så att de kan vara ett föredöme. De vill alltså ha fler smurfar, inte färre. Mer konst som i bästa fall, jag säger bästa fall, bemöts så här. Vad tycker du om den här målningen? Ja, den ser väl mäkta modern ut. Tycker du den passar i Oskarström? Tveksamt. Alltså skalan för folks känslor för offentlig konst går mellan likgiltighet och rent hat.
Och ändå så plöjer vi ner otroliga summor varje år. Kom ihåg, 118 miljoner bara på Nya Karolinska. Tänk om jag skulle lägga 1% av det här tv-programmets budget på att göra konstverk som ingen har bett om. Det skulle ju vara helt sinnessjukt, så det har jag gjort. Ja, det är jag som är den okända konstnären som har jäckat Stockholm på ett smart sätt hela veckan. Det är jag som har finansierat statyn av Daniel Heldén. Stockholm tog bort statyn efter ett dygn, trots att den uppfyller båda rekvisiten för god konstkvalitet. Jag har slötat med offentliga medel och folk blev arga på det. Båda de grejerna. Men det är tydligen kommuner och regioner som har ensam rätt på sånt. Det är bra, då vet vi det. Tack för ikväll. Statyn föreställer Heldén på en elsparkcykel med en hand rest över huvudet. Det är en okänd konstnär. Alltså, jag blev ju ganska förvånad att någon har gett sig på att göra en fullskalig staty av mig.